Elva och Tejui löser kohunerna börjar med att berätta ut X. Den säger så här. Okej, vi får väl börja med den. X upphöjt till 3. Sätter här med 9x är lika med 0. Så har vi x. Vi skulle bryta ut x. Så tar vi utanför parentesen betyder det. Så har vi x upphöjt till 2. Sätter här med 9. Den här är konjugata. Eller skillnaden mellan två kvadrater. Det betyder att vi kan använda konjugatregeln på den. Så har vi x är därmed 3. X subtraher med 3. Är lika med 0. Så ser vi att vi har 3 faktorer. Så x sub 1 är lika med 0 för den. Och den här x plus 3 är lika med 0. Då ser vi den så har vi x är lika med negativ 3. Då kallar vi x sub 2. Och den tredje, x minus 3 är lika med 0. Så har vi x sub 3 då är lika med 3. Ska vi fortsätta b? Ser vi att x upphöjt till 3 minus 4x. Det är ungefär lika. Där har vi x först. Där har vi x upphöjt till 2. Så 3 med 4 är lika med 0 som ni ser nu. Den som är rundet i parentesen är skillnaden mellan två kvadrater. Så kan vi använda. Vad sa vi nu då? Som vi kan använda. Konjugatregeln. Så har vi omvänd konjugatregeln. X minus 2. X plus 2. Är lika med 0. Då har vi 3. Det första är x sub 1 är lika med 0 hela tiden. Och den andra är x minus 2 är lika med 0. Så har vi x är lika med 2. Kallar vi x sub 2. Och den tredje, x plus 2 är lika med 0. Så x är lika med negativ 2. Och det är, vi kallar den x sub 3. Ska vi titta på C. C. X upphöjt till 3. Addera med 2x upphöjt till 2. Subtrahera med 8x. Är lika med 0. Så vi kallar först x. Så har vi x upphöjt till 2. Addera med 2x. Subtrahera med 8. Är lika med 0. Så har vi 4 där. Och vi har negativ där. Om jag faktoriserar den med 4 och negativ 2. Så får jag negativ 8 här. Men om jag adderar den. Så får jag positiv 2. Så jag kan säga direkt nu att x sub 1 är lika med negativ 4. Nej, x sub 2 kanske. Därför x sub 1 är 0. Som vi har här nu. Och x sub 3 är lika med 2. Och den här. I den här. Bara den här delen. Använder jag PQ-formel just nu. Så att ni ser. Så kan vi ha x sub 2 och x sub 3 här sen. X sub 1 är 0. Så har vi x är lika med PR 2. Dividerat med 2 plus minus roten ur. PR 2 dividerat med 2 och upphöjt till 2. Subtraherat med negativ 8. Då har vi negativ 1, adderad med och subtraherar med. Har vi 1 där, det här är 1, upphöjt till 2 är 1 och sen plus 8 så har vi 9. Så har vi negativ 1, adderad och subtraherar 3. Så har vi x där. Så har vi x sub 2 som vi har sagt, negativ 1, adderad och subtraherar med 3. Så har vi negativ 4 som vi har fått där redan. X sub 3 är lika med. Negativ 1 addera med 3. Så får vi 2 som vi har fått där redan. Ska titta på D. D säger så här. 2x upphöjt till 3. Aha, vad hände där nu? Jag vill ha blått men den vill inte ge mig blått.
2x upphöjt till 3. Nej, det är rättare. 2x upphöjt till 3 minus 40x upphöjt till 2 är därmed 198x är lika med 0. Jag kan säga kanske att vi kan ta ut 2x istället. Därför det finns 2 här, det finns 2 där också, 2 gånger 20 och här finns också 2 naturligtvis. Och det finns x där, det finns x där, det finns x där. Så vi kan börja med 2x istället. Så har vi x upphöjt till 2, så tar det här med 20x. Därmed, vad blir det här? Blir det 19, blir det 16, 18, 9. Och sen det 18 igen, 99. Är lika med 0. Så har jag 11 och 9. Åh, den här. Det ser negativ 20 där. Så 99 är negativ 11 och negativ 9. Det här är negativ 20 om jag ska addera den. Så jag förväntar mig att mitt x sub 1 är lika med 0. X sub 2 är lika med 11. X sub 3 är lika med 9. Det är den som jag förväntar mig enligt den här nu då. X sub 1 är lika med 0, det vet ni redan. Så jag ska lösa den här. Bara den här delen då. Den här. Så x upphöjt till 2, så tar man 20x, och därmed 99 är lika med 0. PQ-formel säger så här. Vi har p som är negativ, så vi har negativ 20 där. Dividerat med 2. Den här negativ där ingår i formeln. Om ni undrar varför. Så vi har negativ 20. Dividerat med 2. Upphöjt till 2. Subtraherar det med 99. Så har vi 10. Som ni ser där nu. 20 dividerat med 2. Och sen negativ negativ blir det positiv. Blir det, så blir det 100 minus 99. Så har vi 10 plus minus roten ur 1 är 1. Med vår x. Så x sub 2. Som vi har sagt. Vi har 10. Och därmed 1. Då är det 11. X sub 3 är 10. Så därmed 1. Så det blir 9. Som vi har fått redan tidigare.